Det var i november på fars dag som skådespelaren Rafael Edholm, 52, och hustrun Freja Edholm Borges, 31, avslöjade att de skulle bli föräldrar för andra gången. Glad fars dag, alla ni pappor där ute och alla ni som ska bli pappor, bli den pappan du vill ha, skrev Rafael till en bild där Frejas mage puttade ordentligt. Nu har de fått en dotter och på Instagram skriver Freja om lyckan. Välkommen till världen och familjen älskade Luna följt av ett rött hjärta och hashtaggen Bredgård Onuk. Många följare gratulerar till nytillskottet. En av dem är skådespelerskan Sara Sommerfeld som kommenterar med orden och grattis finisar. När Nöjesbladet når Rafael och gratulerar tackar han vänligt. Alla är lyckliga och alla mår bra. En stjärna är född. Rafael och Freja har sedan tidigare dottern Leona, 2, som numera kan titulera sig stolt stora syster. En stjärna är född. Har varit en stolt far i en vecka nu till den här ljuvliga varelsen, en dotter, en syster. Du är så välkommen till vår familj. Och din mamma är den mest otroliga kvinna jag någonsin träffat. Och din bror älskar dig så mycket redan precis som jag, skrev Rafael på Instagram när hon kom till världen. Rafael och 22 år yngre Freja, som slog igenom i tv-programmet Toppmodell har varit ett par sedan 2014 och gifte sig året därpå i största hemlighet. Rafael var tidigare gift med modellen Dagalami. De gick skilda vägar 2011 efter 3 års äktenskap. Dessförinnan var han gift med skådespelerskan Görel Krona, 59, och tillsammans har de sonen Gabriel, 20.